Välkommen till Laga Mat. Årets första grill, med en ny grill dessutom. Och vad jag lagar är världens bästa lax. Hur gör jag? Ja, kolla får ni se. Det blir grillad sommarlax alltså. Ja, jag har ju en ny grill. Och det är ju som ni, ett lite tidigare klipp när ni ser just hur jag monterar den här snygga och fina grillen. Så nu ska jag grilla en lax. Nu har jag monterat den här grillen. Det tog inte så lång tid, men tiden rinner iväg och jag gör den lite lättare. Varför inte göra då en smidig lax? Och till den kommer jag servera en kall, syrlig, trevlig sås. Och här skulle ni haft kanske färsk potatis. Men jag har delikatess. Det går jättebra. Och den här laxen till den här smakrika rätten, den kommer jag marinera lite. Med lite vitlök, timjan, rosmarin. Och sen så får det där dra till sig och gotta till sig. Sen kommer jag slänga hela helheten på grillen. Och det kommer bli fantastiskt gott. Men innan vi sätter igång så tar vi en skål. Det är ju faktiskt inte fredag idag, men det är en helgdag i alla fall. Det är lördag. Ja, nu säger jag som det är. Det är lördag idag. Skål för lördag, fast ni ser det här på en fredag. Det funkar ju. Det går jättebra. Och tycker vi sätter igång med att marinera fisken. Efter skålen såklart. Skön, trevlig lördag. Skål på er. Skål älskling. Får inte glömma bort det. Till fisken. Här använder jag en jättefin lax. Så gör jag så att jag skär bort lite av den här. Jag behöver ju inte ha den delen. Saltar. Peppar. Vitlök. Jag tar en halv. Nej, inte ens det. Jag kommer bara ta ett par skivor tror jag, de här sololöken. Skivar den tunt. Breder ut dem lite så här över laxen. Sen tar jag lite timjan. En rosmarinkvist tänkte jag. Så där. Och sen fisken är stort sett klar. Jag kommer lägga in den i en sån här vackpåse och vacka min. Det behövs inte. Om man inte har det. Grejen är att här, den här marinaden. Nu behöver man bara tillsätta olivolja här. Och låta det här stå kanske. Lägga gossa tid och låta det stå i kylen minst en timme. Men har man en vackmaskin så räcker det kanske med en 20 minuter. Så har du fått ungefär samma jobb. Så att, och jag har en vackmaskin. Så jag lägger i en vackpåse. Som sagt, det måste man inte ha. Olja. Nu går jag och vackar här. Såsen är kall, fräsch, god, skitenkel. En burk crème fraîche. Vi tar zest av en citron. Är man miljonär nu så kan man ju köpa löjrom och ha i. Själv kör Abbas kaviar. Tycker det funkar fint. Jag börjar med ungefär 2 teskedar. Och den ser ju fin ut bara så där. Men lite grönt som min mamma brukar säga är ju bara skönt. Så jag kör i lite gräslök. Lite dill. Tar det citron. Saft. Saft från den citron. Sen tar vi lite salt. Och lite peppar. Magi. Ja, det är alltså för fan vilken god kall sås. Den är helt. Fan, jag måste skåla på mig själv på den här. För det är så himla bra. Det var så himla lätt. Mm. Jag kan inte stå här och bara berömma mig själv. In den här i kylen. Låt den stå till servering. Den är fantastisk.
Då kanske du undrar vad man gör medan fisken marineras och grillen får den här perfekta glöden. Jo, man gör några potatischips faktiskt bara. Med lite löjrom, gräddfil, rödlök och en liten knippa dill. Och sen går man med tillsammans med lite bubbel, sätter sig och bara avnjuter vårkvällen. Det kan man göra. Vi har en galet trevlig glöd. Fisken har marinerats, laxen har marinerats, det är ju fisk. Jag har några trevliga sparrisar som jag lägger lite på indirekt grillning. De går med där. Och sen kommer de, det här kommer att ta ungefär 20 minuter. Det jag gör är att jag gör en liten yta. Hoppsan, den åkte mer emellan. Jag tänker inte ha laxen direkt över glöden, utan det här blir som indirekt. Det blir som en ugn med lite trevlig smak. Då bygger jag den som en liten parkering kan man säga. Eller något liknande för fisken. Så här. Sen tar jag den här otroligt fina biten. Skinnsidan neråt. Jag har alla goda grejer kvar. Lägger jag den där. Sen stänger jag här. Öppet spjäll. Behöver inte spara någon rök här, så att det är öppet där. Lägger sig kanske runt en 150-160 grader och det går ju att reglera temperaturen. En kvart 20 minuter. Innetemperatur på laxen 48-52. Blir jättebra. Så en termometer att rekommendera. Det ska jag gå och hämta ännu. Nu får du stå där och gotta till sig. Jag tänkte vi tar lite olja på sparrisen. Lite salt på den. Jag har haft lite olja på sparrisen nu, lite olivolja och lite salt. Nu stänger vi igen här. Fisken, rätt temperatur. Det finns fortfarande lite prosecco kvar. Vilket tur. Jag skulle vilja säga bara nu innan jag plockar upp den här fisken. Det här lilla jag har gjort med de här sparrisarna som kanske kunde ha gått någon minut mindre om man ska vara riktigt picky. Men ja, det går ju att lyfta ut dem tidigare om man vill det. Det är fantastiskt, alltså hålla temperaturen i den är jättelätt genom att reglera uppe och nere så får du den temperatur precis som du vill ha. Första grillning har varit ett rent nöje. Ni ser att det börjar bli kväll här. Nu går vi in, lägger upp och njuter av den här första grillmiddagen för i år som ni faktiskt ser för mig. Vilket är lite tråkigt, men det är ändå april va? Premiären avklarad. Nya grillen, över förväntan, smoky grillen, det var helt galen. Jag tycker att det var otroligt lätt att reglera temperaturen och få det precis som man vill ha det. Så är det en stor tumme upp. Och laxen är ju helt makalös. Det här är kanske lite egentligen mycket för två personer, men vi är hungriga nu. Nu har vi stått här och grillat, vi har ätit lite löjromschips och druckit lite prosecco och haft en fantastisk lördag. Nu vill jag upp den här och helt enkelt bara lägger upp. Lägger några av de här otroligt fina sparrisarna. Någon grillad citron är ju så otroligt fräscht. Vi tar den fina fisken som brukar säga. Lägger den över där. Potatis. Fräsch, fin delikatesspotatis. Så vi kan få dem lite halvsnygg så det blir lite trevligt. Kör den här grymt trevliga romsåsen. Den lägger vi en klick mitt på så. Kan vi ta en till de här otroligt fina citronerna. Liten dillkvist. Och lite peppar. Ja, det är ju lite pinsamt att det här ska vara årets första grillning. Men, sent ska fan vakna över vad man säger. Här är den i alla fall. Jag vet att det är en otroligt bra lax. En rätt som är helt otrolig, som är rätt för sommar. Den ligger här nu. Och nu ska jag hugga in på den här. Jag vet hur det kommer smaka. Det är jag själv som har lagat det. Men nu kör vi.
laxen med de här grillade citronerna under och den kalla, otroligt fräscha såsen. Välkommen sommaren, säger jag bara. Det är så himla trevligt. Och himla enkelt. Det här är en höjdare, mina vänner. Grilla lax så som jag gör det, så kommer det bli top notch. Välkommen sommaren. Välkommen till Gillis lagar mat, kan man säga. Det här var allt från på kanalen. Det kommer bli mer grillat. Har ni recept på grilla som ni vill att jag ska göra på kanalen, får ni jättegärna skicka in. Har ni någon kommentar, vad ni vill, ni bara skriva. Ni vet hur det fungerar. Gillar ni det ser, får ni en tumme upp. Jag ger en tumme upp för min nya grill, för den var sjukt bra. Jag har ju sagt det, men jag länkar den också i beskrivningen. Nu ska jag sätta mig med min otroligt fräscha rätt. Lite glas gott bubbel, prosecco i det här fallet. Och njuta av resten av kvällen. Det får ni också göra, så hörs vi nästa gång. Vi hörs! Hej på er!